Men snälla, Easy Game! Vad är det här för någon? Jag ser F1, så säger ni då. Nu jävlar kom hon säkert. Nej, jag fan inte. Eller? Då var hon kom nu. Ja, här kommer hon, vet du. Jag sa ju nästan. Ja, snälla, springer ner. Jag kommer ner då. Jag är på väg ner. Jag är på väg ner. Robinson där, även där. Allierar hon där. De inte får... Nej. Jag kommer ner nu, jag kommer ner nu, jag kommer ner nu. Jag är ner nu. Ja, men vad fan ska du vilja att jag ska göra? För helvete, åt käften! Jag har hört det. Vad fan ska jag göra? Ulta då? Ja, bra. Vad fan gör jag, Oliver? Jag kom in i världen. Nu är jag så nära att level 6 alltså. Nulla en där. Ja, nu då! Åh, oh, snap! Nu kommer det också där! Mamma! Hon är svart som natten! Åh, det är min kill! Så var jag. Fokera. Vad firar henne för dig? Tråkigt va? Ja men jag vet, vi har en black shield med shield som absorbar alla magic powers. Men vi har inte så att den absorbar någonting, utan vi har för skoj skull. Svart magi säger jag. Yes! Oh my god!